Hej och välkommen tillbaka. Det här är Nick Agrian. Jag ska gå igenom ränta som ingår i er kapitel 2-bok om du läser matte 1a och matte 1b eller även matte 1c. Jo, ränta har man hört många gånger. Och för att få räkna, eller för att få lite sätta igång tanket med ränta, så jag tänker på delen först. Kommer jag ihåg min triangel här? Så har jag delen. Så har jag hela. Multiplicerar med andelen då. I decimal. Det var den som vi gjorde innan. Ska exakt samma. Men nu ska vi tänka på andra namn bara, ränta, är lika med, eller ja, ränta är lika med. Den här gången skriver jag inte hela, men jag skriver kapital. När jag pratar om kapital, det kan vara lån från banken, eller sparande i banken då, eller på banken. Och den här andelen skriver vi istället räntesatsen. Räntesatsen i decimalform fortfarande. Så man tänker på räntan då. Det här är ränta. Vi brukar skriva i. Från engelskan interest är lika med kapitalet multiplicerar med räntesatsen. Räntesatsen. Så man brukar skriva den här för kapital C eller K kanske. Kan skriva K där. Och sen multiplicerar med R. Den här gången vi har lite annat t. Men om den säger ingenting, t är hela tiden i år. Om den säger ingenting, men de kan säga någonting. Kan vara varje dag, eller varje timme, eller varannan vecka, varje vecka. Jag måste tänka på det. Jag ska ta några exempel. Men innan dess så går jag igenom årsräntan. Så årsräntan är den ränta du får av banken eller betalar till banken. Det beror på om du har lånat ut till banken, så det får du årsränta från banken. Men om du lånar från banken, alltså du gör det lån, du får betala årsränta till banken. Räntesats är samma sak som jag har sagt till er. Den räntesatsen är samma sak som ni har lärt innan. Andelen. I decimal. Är i procent just nu. Och sen när ni räknar så får ni omvandla den till decimal. Okej. Ska vi titta nu några exempel. När Magnus köpte sin bostad tog han ett lån på 84 000 kronor. Finns också i er bok den här. Bankens räntesats var 3,5%. Hur stora blev hans ränteutgifter per år? Så vi ska titta på A först. Det per år så har vi ränta. Är lika med kapitalet. Alltså 84 000 det hela. Multiplicerar med räntesatsen 0,035. Alltså 3,5%. Så om vi räknar den med miniräknaren då. Så får vi 84 000 multiplicerar med 0,035. Om det är 2940 kronor per år. I bidrar nu då. Som ni ser här kanske per kvartal. B. Ni måste förstå per kvartal. Per kvartal betyder att varje... Om ni har 12, dividerar ni 4,
varje 3 månader betyder det. Så per kvartal betyder att det är en kvart. Alltså dividerar man med 4. Så om jag ska räkna här nu då exakt samma, 10 940 kronor, dividerar med 4. Så om jag dividerar med 4 då, så får jag 735 per kronor per kvartal. Nya ord som ni måste kunna i den här delen av kapitlet då. Se, säger se nu då, per månad. Det betyder vi har 12 månader. Då måste vi dividera det med 12. Så har vi 2940 kronor. Dividera med 12. Så 2940 kronor dividera med 12. Så betalar han 245 kronor per månad. Så beror på någon annans ekonomi. Några väljer att betala en slump varje år. Några betalar var tredje. Tänker de att det kanske är lite lättare. Några som jag då väljer varje månad. Därför tycker jag att det är lättare att förutse min, vad heter det nu, min budget, månadsbudget, än att förutse min, ja, var tredje månaders budget. Det är lite svårare. Ett till exempel som finns i er bok heter Malin har 27 000 kronor på ett konto. Alltså när ni lämnar pengar till banken eller lånar ut till banken så får ni också ränta. I slutet av året fick hon 486 kronor i räntan. Vilken räntesats hade banken? Kom ihåg att ränta motsvarar delen och kapitalet motsvarar det hela. Så räntan som är delen, det fick vi 486 och hela är 27 000 kronor. Så för att räkna räntesatsen eller andelen, alltså räntesatsen, motsvarar andelen som vi hade innan. Så räknar vi delen, nej jag ska inte skriva delen. Vi ska skriva ränta dividera med kapital. Ränta dividera med kapital. Så får vi 486 dividera med 27 000. Så får vi 486 dividera med 27 000. Så får jag 0,018. Deplicerar jag det med 100% så får jag 1,8%. Så är det bara med bankerna. De är billiga. När du lånar ut pengar till dem, då får du lite. Men, så är det. När du lånar från dem, då får de lite högre räntesats än då. Som Marcus hade, 3,5 här. Men de betalar bara Malin 1,8%. Så jag hoppas att ni har lärt lite. Jag går igenom allting. Alla uppgifter i boken. Så vi ses då. Och lycka till.